Roligt att få vara här på svensk gudstjänst. Min spanska är urusel, så att det är bra att vi tar det sen. Mår ni bra? Mår ni bra? Du kanske sitter och tänker, nej, jag mår inte alls bra. Och då ska man behöva svara så här i kyrkan. Men du vet att det har någonting att göra med när man säger ändå att nej, men det är okej. Genast bör man må lite bättre. Och liksom de här omständigheterna man ska komma hit med, de rinner av lite hela tiden. Ju bättre liksom vi bekänner att nej, men jag tror på något stort, jag tror på något, att någonting kan hända med mitt liv. Den bekännelsen, den är inte att leka med faktiskt. Den bekännelsen, det är trosorden i våra liv som Gud vill ge oss. Så då går du här liksom och sitter här med massa saker omkring dig, så är det verkligen så att vi förtröstar på Herren och bekänner det. Det står så, när ni ber och bekänner så händer saker. Är det magiskt? Nej, det är bara Guds kraft. Jag kallar det andligt. Så att när man frågar så här, men är det bra då? Ja, men det är bra för att Herren är med mig. Sen har jag utmaningar i mitt liv. Och det har vi hört om här idag. Och min predikan är faktiskt från Filipperbrevets 4:e kapitel. Det låter så här. Gläd er alltid i Herren. Än en gång vill jag säga, gläd er. Låt alla människor se hur fördragsamma ni är. Herren är nära. Gör er inga bekymmer, utan när ni åkallar och ber, tacka då Gud. Låt honom få veta alla era önskningar. Då ska Guds frid, som är mera värd än allt vi tänker, ge era hjärtan, era tankar, skydd i Kristus Jesus. Tack Jesus, vi får läsa ditt ord. Tack att du är med oss här idag. Tack att du välsignar ditt ord och låter det få förklara så vi förstår här din sanning, din väg för våra liv. Amen. Ja, som ni, det är så fantastiskt att känna Hernan och Sebastian, hela gänget av, som har varit i Örebro flera gånger och gästat oss och ätit hos oss, och vi har fått suttit i en så varm gemenskap. Och många gånger har jag inte förstått någonting, eftersom man pratar då jättesnabbt spanska och så här. I Örebro pingkyrka, och vi tillsammans har gjort något fantastiskt som heter Kärlek till Örebro. Och det är någonting som gav kärlek till hela stan och evangelium. Och du vet, någonting som fick bryta fram där var någonting tack vare det här gänget. Så att jag tackar er för att ni har varit där, och ni kommer åter, hoppas jag, i maj igen. Så ska vi göra något fantastiskt igen. Så att det är ju fantastiskt att, ska jag säga, en församling som inte jag hade hört talas om från Skogås kommer, våldgästar oss och sprider evangelium i en stad som är så. Det låter så här i Örebro. Det går aldrig, säger man jämt om allting. Och det är så negativt, och man tror inte på någonting. Men så kan man komma från en liten förort i Stockholm och säga att det går visst det. Så att det är fantastiskt. Därför är jag glad för bibelord som just säger så här. Gläd er alltid i Herren. Hur kan man då glädja sig jämt och vara glad? Är det Paulus menar? Är det Bibeln säger? Ett barn, ett litet barn faktiskt ler eller skrattar 400 gånger per dag faktiskt. Nu tänker du efter, hur många gånger ler du och skrattar? Va? Ni ser ju, man ser på er här. Ni är gråa stockholmare. 15 gånger i snitt ler en vuxen eller skrattar till. Och då är det så här att det är bara vetenskap att när man skrattar och liksom ler upp och så här, det läker kroppen ändå. Det är så Gud har skapat oss. Det är inget annat, utan det är bara som att när vi skrattar, när vi har roligt, glädjer oss, så lindras kroppen. Immunförsvaret förbättras, och det är massa endorfiner, kortisol och medicinska termer jag inte riktigt förstår mig på. Jag förstår bara att skratta är läkande. Är det därför Bibeln skrev så? Ja, kanske till viss del. Därför att Gud har skapat oss genom att vara glada på något sätt. Grundförutsättningen är att vara glad. Du kanske är här och har ont i kroppen. Kanske är arbetslös, eller du kanske har problem med dina grannar eller dina bröder och systrar. Ekonomiska problem, fast i saker. Det må
vad som än är, så säger Bibeln idag ändå: gläd er i Herren. Gläd er, och han säger igen då, återigen vill jag säga, gläd er. Och hur kan man säga så här? Paulus själv, när han skriver det här i Filippi, så sitter han i fängelse. Han väntar på en dom. Han kommer snart bli avrättad. Ändå så skriver han 15 gånger i Filippibrevet, glädjens brev som han säger, att gläd er. Man tror att han är galen. Och det säger han till en församling. Den här församlingen, det är i norra Grekland idag tror jag det är. Och grundad av Paulus. Men hade enorma problem ändå. I den här församlingen så var det så att man levde i det romerska riket. Och man var hårt ansatt av kejsarkulten. Och när man då dyrkade Jesus Kristus så åkte man på stryk gång på gång i hela tiden. Man åkte i fängelse, man blev förföljd och man blev allmänt marginaliserad i samhället. I den kontexten skriver Paulus ett brev att de ska glädja sig. Dessutom fanns det ett gäng inne i församlingen, judar, de var få, men de fanns där, som tyckte att alla skulle omskära sig, alla skulle äta kött som judarna åt, så vidare. Och det fanns också ledarskap, alltså bråk internt i ledarskapet därav. Så det var precis, vänner, som en vanlig församling. Man tänker sig när man läser de här breven att ja, men de här kyrkorna och församlingarna, de, oj, det var gloria på alla. De gick på mål med vita kläder. Men vet du, de bråkade, de höll på. Och det var precis som du och jag. In i den här sammanhanget så skriver Paulus brev om att glädja sig. Bibeln säger inte ändå att vi ska vara glada då. Jag tror inte att det är för allt som sker. För det är helt omöjligt. Men vi ska vara glada trots allt som sker. Och är det prövningar i vårt liv, så är det inte så. Jag tror inte att vi ska be böner faktiskt om att Gud, ta bort den här prövningen. Och så önskar vi idag så här, att det ska ske så snabbt. Eftersom internet går snabbare så kopplar vi allting till det. Att allt ska gå så här snabbt, va? Och då tänker vi, Gud, ta bort min plåga, ta bort min smärta, ta bort min utmaning. Ta bort det hindret som är i mitt liv nu, snälla. Och gör ni inte det, då tvivlar vi. Då är det svårt alltså. Då är något som är fel verkligen. Men Gud tror jag vill leda oss genom alla svårigheter. Inte ta bort dem. Utan styrkan är, som Sebastian här också vittnar om, är att ledas igenom. Och de bibelorden som du läste här handlar om att hitta en utväg. Och Herren har satt, alltså han finns ju där med sitt ord, med sin helige ande, för att leda oss igenom svårigheterna. Inte ta bort dem. Jag tror inte att prövningar faktiskt är ett Guds straff. Alltså att det är ett aktivt Guds straff. Så är inte min Gud. Att han sänder ner straffen för olydnad. Eller du och jag är på väg åt fel håll. Då sänder han straff. Jag tror inte heller att det är så att vi upplever prövningar för att liksom vi är långt ifrån Gud. För att jag tror så här, att det finns en fiende, och det är djävulen. Han är på oss från dag ett då vi tar emot Jesus som frälsare i vårt liv. Han vill göra allt för att få bort oss. Och ju längre bort ifrån Gud du är, då kan du tänka dig, då låter du nog djävulen vara i fred också. Jag tror inte heller att det är att på något sätt Gud sänder en frestelse över våra liv. Det står i Jakobsbrevet att Gud frestar ingen. Utan det är fienden också som frestar i så fall. Det kommer bara goda gåvor från Herren, från himlen. Prövningarna tror jag faktiskt är det. Normalt så är det ju liksom du och jag som går här och vi går ut. Jag mötte en kvinna förra vintern som var på skotta. Och hon sa så här: nej men du, vilken otur, Örebro nu då. Vilken otur jag har. Att det snöar här, precis här. Och jag sa bara, men du, min vän, det snöar på grannarna också, sa jag. Nej, det vill hon inte ta in bara. Det hon hade sån otur, förstår ni. Det är bara saker händer. Ibland tänker jag så här, att prövningar och olycka, ja, det händer. Det kommer i livet, oavsett vi är kristna eller okristna. Oavsett vi vandrar med Herren eller inte, så slår vi i tån i sängen ibland.
Men då tänker jag så här, ja men då är jag hellre Gud än inte honom. För du vet, när man säger så här att kan en god Gud finnas om det är så här tufft för mig? Ja, då säger jag, jag vet inte, men du vet, jag är hellre Gud och det är tufft än inte Gud och det är tufft. Är ni med? Den logiken, va? Men nu är det så att det finns mycket mer fantastiskt. Du vet, prövningarna är, tror jag, för att vi är Guds barn och för att vi gör hans vilja. Där har vi lite argument, ni förstår vad jag är ute efter här. Lite som är argument för varför vi kan glädja oss, varför vi ska glädja oss i Herren alltid. När vi möter förtryck och förföljelse blir vi starka. Skörd och förföljelse växer tillsammans som tvillingar, säger en amerikansk missionär bland muslimer. Gud straffar inte oss, men Gud vill att vi ska vara uthålliga. Han vill göra oss uthålliga i tron. Han ser till hjärtat, och i hjärtat sitter uthålligheten, tror jag. Det finns någon som sa så här också, jag vet, ledarskap så brukar prata om att om du ska lyckas i ditt liv ändå, då är det så här. Förhållningssättet är så här, att 1%, det beror på vilka resurser du har. Alltså pengar, grejer, vänner, kontakter. 9% av de aktiviteter du lyckas genomföra i ditt liv. Men 90% består av din attityd i livet. Är du med? Ah, det är muligt idag. En annan säger att solen finns ju bakom molnen. Och du vet, ska du trivas på jobbet så är det oftast chefens fel. Eller att man omstrukturerar jämt och du känner inte igen dig nu. Men du vet, du kan ju också bestämma det. Men jag trivs här. Det är världens bästa jobb. Vet du vad? Då blir det så. Nu är det inte tomt prat som Bibeln säger det här att vi ska glädja oss. Utan nämn era böner, liksom. Nämn alla era önskningar och ni ska få det. Och vet du vad? Vi är glada. Jag är glad. Därför att jag har lufterna. Jag är inte glad för att det bara är snack. Utan bara att jag går på något tomt. På egen kraft. På egen styrka. Utan jag är glad för att det står att han som är i mig större än han som är i världen. Jag är glad för att han har triumferat. Jesus Kristus har triumferat över all ondska. Jag är glad därför att det står just att sök först Guds rike och hans rättfärdighet. Så ska ni få allt det andra. Tror ni på det? Ja, det är ju fantastiskt. Förstår ni? Lufterna, de här kan du upprepa. De här kan du uttala. Jesus, om jag nu söker ditt rike, din rättfärdighet. Jag vill tro på att du kan ge mig allt. Du kan omvandla alla mina omständigheter. Du kan vända mörker till ljus. Du kan kasta vilket berg i havet som helst. Även om jag bara har en sån här liten tro. Som ett senapskorn. Inte storleken alltså. Utan han är god. Han har lufterna för våra liv. Jag är faktiskt kristen för att de här lufterna står jag på. Oavsett hur det ser ut. Och vet du vad? När jag står på de lufterna, då kan jag faktiskt vara glad trots att mitt liv suger många gånger. Är ni med? Det är därför det står som det gör. Det är därför Paulus utmanar sina läsare från fängelset att glädja er alltid i Herren. Det finns en berättelse i Gamla testamentet i Andra Krönikeboken från där Josafat, kung Josafat, står inför ett enormt slag som Israel ofta var inför. Här var det ammoniter, moabiter och folk från Seir som skulle invadera Israels sydriket där. Och de söker faktiskt Herren den här gången. Och när man söker Herren, som det står så här, liksom att sök först mitt rike. När de sökte Herren och inte massa avgudar, då svarar Herren genom profeten Jakasael som säger att den här striden, det är inte er utan det är Herrens strid. Wow, kan vi tycka. Och de tycker nog det. Wow. Och Josafat, han tycker det är så wow att han placerar stackars lovsångaren längst fram. Varför då? Jo, därför att lovsångaren hade ju inga vapen och såg kanske så mycket ut för världen i krigssammanhanget.
Men vet du vad lovsångarna gjorde? De tackade Gud. Först och främst. De gick först och tackade Gud. Och lovsjung honom. Varför då? Jo, därför de hade ett löfte om seger. Och när de lovsjung Gud i tro på det här sättet så skakade marken och fienden blev slagen. Och jag tror faktiskt ibland att det här är det bästa vapnet vi har. Att när du har det som tuffast, bara sätt dig ner, knäpp dina händer. Och det första ordet du säger då, det är tack Jesus. Tack Herre för att du är större än allt det här mörkret. Tack Jesus för att du är större än allt som omger mig nu. Gör er inga bekymmer, utan när ni åkallar och ber, låt honom få veta alla era önskningar. Ibland så är det som att vi orkar knappt be. Utan det är bara som att vi ska be så här. Ja Gud, du vet hur det är. Tack. Men han säger, men låt mig få veta vad det är för något du vill. Bön är ju relation. Låt mig få veta vad det är. Säg det. Prata med honom. Och han kommer att höra dig. Vid midnatt så höll Paulus och Silas lovsång till Gud efter de hade blivit fängslade för att de hade kastat ut en oren ande ifrån en kvinna. Och det står så här, när de prisade Gud så skakade marken. Det är klassiskt. Jag hoppas att det ska börja göra så mer när vi sjunger lovsång, alltså när vi prisar Herren tillsammans. Men det står också så här, att när de prisade Gud, inte, de satt inte och tyckte synd om sig själva. De satt inte och kände sig allmänt kränkta. Du vet, kränkt är ett jättepoppis ord idag. Att man blir kränkt av allt och alla. Och hur kan de fängsla oss för vi gjorde en god sak? När de satt och sjung och de andra hörde på. Man tänkte, ja, vad tänkte de andra liksom? Men vad de än tänkte så hände det här. Att marken skakade och bojorna föll av. Bojorna föll av. Jag tror att det är mer än bara bojor egentligen som den här texten vill säga till oss. Att när du bara sjunger din sång till Jesus, när du knäpper dina händer och tackar honom, så faller andra saker av. Det är ett mäktigt vapen. Jag läste om en kvinna som heter Helene. Hon satt inlåst. Det var en konferens i Örebro. Open Doors heter det. Kristna som förföljs i världen. 215 miljoner förföljs runt om i världen. Hon var inlåst i en container. Hon var på den här konferensen. Hon kallades snäktergalen. Och man undrar hur? Jo, därför att det enda hon kunde göra var att lovsjunga Gud. Och de här sångerna befriade dem. Det var en mörkt container i 2 år. Man skulle bli tokig. Men Gud lät den här sången förvandla allas liv. Och när de kom ut så kallades hon för näktergalen. För att de här lovsångerna hade förvandlat hela lägret. Hon står och vittnar där på den här konferensen. Man tänker, wow, det här är på riktigt alltså. Det fanns så många fler sådana exempel. Men det jag vill understryka som sagt, det är att ditt mörker kan inte mötas med mörker. Hatet kan inte mötas med hat, utan ljus och värme och kärlek. Och godhet. Och din frustration kan inte mötas med ännu mer frustration till Gud. Utan tacksamhet. Lovsång. Det är så du vänder en trend i ditt liv. Det är så du vänder det. Och då står det så här. Då ska Guds frid som avslutning. Som är mera värd än allt vi tänker. Ge era hjärtan och era tankar skydd. I Kristus Jesus. Jag tycker en underbar avslutning här. Då ska Guds frid, jag vet inte om det finns någon skönare känsla än Guds frid i våra liv. Och det står så, ge era hjärtan och era tankar skydd. För vad är det som spökar oss många idag? Det är tankarna. Tankarna, man hör röster och det är tankar hit och dit. Men den här friden ska ge skydd. När kommer det här? Ja, har du lyssnat på predikan idag så kommer det. När vi tackar Herren. När vi står på hans luften. Vi prisar honom för den han är. Vad han har gjort. Vad han kan göra. Vad han kommer göra i våra liv. Är ni med? Vi ber tillsammans. Vi ställer oss upp och prisar Herren tillsammans. Tack Jesus Kristus.
för att vi får läsa ditt ord, Herre. Tack att vi får uppmuntras av ditt ord en sån här förmiddag, Herre. Tack för att du kommer till oss, Fader, och talar genom din heliga ande in i våra liv, Jesus. Tack att vi får stå på dina löften, att det inte är tomt prat här, att vi lyfter våra händer till någonting där uppe bara, utan det är du, Fader. Du är en person för oss, du är en relation för oss, och vi står och vi vill stå på dina löften. Jag bara tackar för den här församlingen här. Jag bara ber att du om välsignelse. Jag ber om att ditt ord ska få tala ännu mer. Jag ber om att dina löften ska bli verklighet, Jesus, och kraft in i den här församlingen. Jag ber för alla som är här. Jag ber för den som kanske har stora problem, som inte ser vägen för alla träden, Jesus. Jag bara tackar Jesus för att just nu så vill du bara komma med befrielse. Du vill komma med en ny syn, Herre. Du vill komma här med en ny plattform, ett nytt perspektiv, Jesus. Herre, jag bara tackar dig, Herre, för det. Och vi ber om att du ska bara komma just nu med din heliga ande i ditt underbara namn. Amen.